Välkommen till den här sändningen från Södertälje pastorat. Jag heter Maria och arbetar på kansliet. Och med mig är också Gustav som är kommunikatör. Det finns inget du kan göra för att Gud ska älska dig mer. Det finns inget du kan göra för att Gud ska älska dig mindre. Jag vet inte vem som tänkt ut orden, inte heller vad jag hörde dem första gången. Men orden berör mig. De är riktigt duktiga. De älskar Gud. Men att han skulle älska mig. Jag vet ju hur dan jag är. Inte är jag värdig. Det finns en hel rad med inte i mitt liv. Allt jag inte gör. Allt jag borde göra men inte förmår, inte kan, inte orkar. Gud baklänges stavas dug. Men vi får precis som Gud gör läsa ordet framlänges. Att Jesus funnits, det vet vi säkert. Men det gör all skillnad i världen om han var den han sa han var. För om Jesus öppnat vägen till Gud genom att ge sitt liv för mig, då är allt klart. Då får jag ta emot erbjudandet att leva ett liv nära Gud. Om jag är duktigare eller inte, gör det ingen skillnad. För Jesus har gjort det som behövdes. Jag behöver inte komma med något offer, för Jesus var offret som krävdes. I första Johannesbrevet skriver Johannes: kärleken består inte i att vi har älskat Gud, utan i att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Men vad ska jag göra och hur ska jag göra? Vi läser vidare i Johannesbrevet. Om någon bekänner att Jesus är Guds son, förblir Gud i honom och han i Gud. Det vi får göra är att säga ja. Ja, jag vill tro. Ja, jag accepterar och bekänner att du Jesus gjort allt för mig. Att du dött för min skull. Jag vill finnas med. Och så några visdomsord från en församlingsbo. Ta en sak i taget. Människan är inte förbrukad när den blivit 65 år. Personen har kvar mer att ge. Barn har kloka tankar. Och så det jag sa i början. Det finns inget du kan göra för att Gud ska älska dig mer. Det finns inget du kan göra för att Gud ska älska dig mindre. I psalmboken finns psalm 15 som heter Halleluja, sjung om Jesus. Och några strofer vill jag återberätta med mina egna ord. Vi vill sjunga om Jesus. Han är den som har makten. Striden är inte vår att kämpa. Jesus har en famn för alla, till och med för mig. Ingen lämnas ensam eller hjälplös, och ingen lämnas kvar. Han får upp till himlen och vi ser honom inte längre med våra ögon, men vi minns att han sagt att han för alltid ska bo i våra hjärtan. Mm.